Är det meningen att alla ska veta att jag har klamydia eller? Nu tycker jag du kan lugna ner lite så. Det ser ju bra ut va? Yes. Ah, du som satan! Ah. Jag har inte hunnit nudda dig än så att... Det kommer inte göra ont. Det sticker ju till lite grann, det ska man ju veta. Jagade hönjäveln som var på vift och sen så störtade rakt in i skottkärran. Är det som är tanken? Ja, men alltså, då kan jag lika gärna gå ut i väntrummet. Nej men alltså jag har på riktigt så himla länge velat göra en sån här video om just läkare, doktorer, sjukhus, hur man är på en vårdcentral. Och nu hörni är det äntligen dags, som jag har längtat. Så att jag orkar faktiskt inte vänta längre, så vi tar och rullar igång. Vi har ju fått spela in den här videon i en riktig vårdcentral och det blev så sjukt snyggt när man liksom får tillgång till riktiga lokaler. Så tack så jättemycket till hälsocentralen i City i Gävle för att vi fick gå och filma hos er. Och jag ska bara tillägga att den här vårdcentralen är stängd på helger så att vi har inte tagit upp någons plats eller så. Sen kommer ni att få se fantastiska skådisen Joel Franzén i sketcherna och många av er kommer nog känna igen honom från Tinder. Men gud, nu låter det ju som att de har sett honom på Tinder, det kanske ni också har, men... Men jag menade ju Tinder-serien. Förlåt, jag måste rusa. Min kompis har blivit utelåst och... Nej. Men vill du komma tillbaka efteråt då, eller? Ja. Ja. Du kan väl jättegärna komma tillbaka! Första personen som jag tänkte att vi skulle prata om när det gäller just det här med att besöka en vårdcentral, det är ju den som har googlat alla sina symptomer och verkligen tror att den är dödssjuk. Ja, Johanna. Hur kan jag hjälpa dig? Jag tror att jag är dödssjuk. Nu tar vi lite lugnt här. Vart är det ont? Överallt! Okej, kan du specificera lite mer varifrån det kommer? Det började med en huvudvärk. Det kom som ett skott i huvudet så här. Och så började jag googla lite va. Och så såg jag att det kunde ha varit en hjärntumör. Och så började det få ont i ryggen också. Så läste jag på Google att det kunde ha varit en sån här inflammatorisk ryggsjukdom. Så började få ont överallt här, så strålade det ut i benet. Så såg jag att det kunde vara ischias. Så det var ischias rakt ut i hela benet så här. Och sen så pang in i magen. Tänkte det är cancer. Det är cancer, jag har cancer i hela magen. Lugn, nu tror jag vi ska bromsa lite här. Bromsa? Ja. Då ska jag börja äta bromsmedicin och cystatiska mot cancer och allting. Nej, vi vet ju inte vad det är för du har. Och jag tror faktiskt att många kommer känna igen sig i den här punkten. För det börjar med att man har lite värk eller ont någonstans. Man sitter och googlar och helt plötsligt så är man liksom dödssjuk. Det är skrämmande det här när man sitter och läser på om det man har ont eller det man känner hemma. För det kan spåra ur liksom. Nej men alltså undra hur många gånger det här liksom har hänt liksom sjukhuspersonalen eller vårdcentralspersonalen, läkare, doktorer, allting. Att liksom folk kommer dit och är liksom livrädda för att man har suttit lite för mycket på Google liksom. Och se jättegärna hela den här videon och kommentera eran som absolut favoritreplik. Vilken var liksom rolig och sätt den gärna i citattecken för det är mycket lättare att skilja på alla kommentarer. Men en helt annan patient är ju den här som är otroligt, otroligt spruträdd. Ja. Då kommer du stiga till här lite nu, är du beredd på det? Mm. Yes. Ah! Du som satan! Ah! Ja, nu hann jag inte riktigt... Ah! Helvete! Ah! Jag har inte hunnit nudda dig än. Så att... Fan, alltså vet du vad, nu får det räcka här. Nu säger jag, inga mer nålar i min kropp. Alltså, nu sätter jag ner foten, nu räcker det. Nu räcker det här, det blir inga mer nålar i min kropp. Alltså, det är ju frivilligt. Jag vet inte riktigt vad du ska med vaccination mot gula febern när du inte ens ska till Afrika. Så att... Vet du vad, att jag kommer inte rekommendera dig där ute i väntrummet. Jag kommer säga till alla att du har stuckit mig i hela armen. Ah! Ah, fy fan. Ah! Hörru, så där kan du inte göra. Fy fan för dig alltså. Och ni får jättegärna kommentera nu om ni är spruträdda eller inte. Jo men jag förstår att många är liksom spruträdda. För ibland när man kommer dit så säger de så här, men det är bara ett litet stick. Och så är det liksom en sån här stor spruta liksom. Så då ska vi se. Ska vi göra rent lite här först. Okay. Nu det kommer inte göra ont. Nej, det sticker ju till lite grann. Det ska man ju veta liksom. Ja, men det är inte så att det känns jättemycket väl? Nej, det är ett litet stick liksom. Och sen så kan det svida lite grann efteråt. Men det är ingen fara liksom. Du kommer att överleva det. Säkert det. Ja, nej, det är ju bara ett litet stick som sticker. Det var så till. Att... Oj.
Man bara, tjena, tack för den liksom. Om ni undrar varför jag är lite extra sminkad idag så är det för att Malin Johansson, min fina vän, fixade en jätterolig grej till oss. Jag kan lägga en länk i beskrivningen så får ni se vad vi var och gjorde. En annan grej som jag har tänkt på sjukt mycket, och det här var liksom innan corona, men det var liksom hur jag hanterade en förkylning vs min pojkvän liksom. Vi kunde liksom ha liknande symptomer, men han tog det liksom lite värre. Ja, Conny, nu har ju vi fått tillbaka dina provsvar. Ja, det ser ju bra ut va? Ja, det är ju en så kallad man-cold som du har fått då, ja. Oj, vad är det här för något? Ja, det är en mycket lättsam förkylning, men hos er män som kan uppfattas som att man är dödssjuk. Jag försöker bara smälta det här nu. Du menar att jag... Inte allvarligt sjuk, utan bara att din hjärna tror det. Oj då. Ja, Katarina, vi har en så kallad man-cold-förkylning här på trean. Skulle du kunna komma in med en bår och en terapeut? Och det här var liksom innan corona. Men jag vet inte hur många gånger jag har liksom varit hemma och tagit hand om Marcus med en vanlig förkylning. Och han har liksom trott att han har varit dödssjuk i soffan liksom. Och en annan motsatt patient är ju såklart patienten som är extremt smärttålig. Alva, Stina Eriksson. Det är jag. Men oj, går det bra? Ja, men det går fint det här, vet du. Det går bra. Säkert, du behöver inte hjälp. Nej, det går bra med det här. Okay. Ja, det är bra om det. Hur ont har du från skala 1 till 10? Det görs lite ont, men det är ingen fara. Det går bra. Vet du vad, Stina? Jag måste skicka dig på röntgen faktiskt, se här. Men är det verkligen nödvändigt det då? För ditt ben, det är helt snett. Jo, men inte är det så farligt inte. Jo, det är faktiskt det. Så vi får köra en röntgen på det här nu. Ja, du, nu har röntgensvaren kommit här. Och det är inte konstigt att du har haft ont för att du har frakturer i både skenbenet och i vadbenet. Vad är du har gjort för någonting egentligen? Ja, jagade hönjäveln som var på vift och sen så störtade rakt in i skottkärra. Du måste ju ha extremt ont. När kan jag börja jobba igen? Jo, men tänk att man är så extremt olika när det gäller just hur man hanterar smärta. Ni får jättegärna kommentera också om ni är liksom den mer känsliga typen eller om ni är mer smärttålig. Jag skulle nog säga att jag är den mer känsliga typen, i alla fall på vissa saker. Och en annan lite rolig grej hörni är att jag håller på att skriva klart Tinder-manuset. Alltså jag är så himla taggad. Ni får jättegärna kommentera vad ni tror kommer hända i säsong 2 eller vad ni vill ska hända i säsong 2. Det är jättekul att läsa om. En annan liksom patient är ju den som tycker att det är lite jobbigt och lite pinsamt liksom att vara hos läkaren. Så där då, Kristoffer, då har vi... Krille. Jag kan kalla mig för Krille. Kristoffer låter så jävla gammalt. Okej, Krille, vi har fått tillbaka dina provsvar och det är inte något fel på din pung. Men vad fan, måste du prata så jävla högt? Ja, nu är det ju bara du och jag här inne, men absolut. Men det vi har hittat då, det är att det inte är något fel på din pung. Men vad fan, måste du använda ordet pung? Låter så jävla nedvärderande på något sätt. Okej, i alla fall. Det vi har hittat är att du har klamydia och du kommer att få... Vad fan, kan du prata lite högre eller? Vad fan är ditt problem? Är det meningen att alla ska veta att jag har klamydia eller? Är det som är tanken? Ja men alltså då kan jag lika gärna gå ut i väntrummet. Kolla! Öppna dörren. Jag tycker att du kan lugna ner lite så... Hallå? Jag har klamydia! Ja, så kan vi göra. Fan säger du då? Vilken jävla bra sekretessbehandling har era kunder här. Det måste jag säga. Grattis! Ska inte jag ha någon jävla antibiotikakur eller något, förresten? Ja, ibland kan det ju vara lite svårt att liksom hantera sina känslor. Men vad kul att ni har tittat på den här videon. Tack så jättemycket. Hoppas att ni tyckte om den. Sen får ni inte glömma att gå in på Joel Franzéns Instagram och följa honom. Han lägger upp sjukt roliga sketcher. Han är väldigt, väldigt duktig skådis. Så gå in och följ honom och ge honom massa kärlek. Och tusen, tusen tack igen till hälsocentralen i City i Gävle för att vi fick filma och se. Det betyder så himla mycket. Och glöm inte prenumerera på kanalen och följ mig gärna på Instagram för att jag fick ju massor av tips från er på Instagram för den här videon och jag lägger upp ofta på story och liksom så här, ge mig tips och ni delar mer av era erfarenheter och allting och det är så himla nice, så tack så jättemycket. Vi ses på måndag igen hörni, så ta hand om er. Ha det bäst, tja!
vet du vad? Jag kommer inte rekommendera dig. Vet du vad? Nej. Förlåt, jag skrattar. Välkomna till hundprogrammet. Idag ska vi prata om vad man gör om ens hund biter en i arslet. Tycke! Lugna ner dig. Det var så jävla bra. Jag kunde inte hålla mig. Jag fick vända på mig så här och så satt jag här och skrattade samtidigt som han körde. Jag är så jävla schysst att spela med. Idag ska vi göra en liten testfilmning här med en galen piraja som bet mig i rumpan igen. Men tyke! Okej, vad är det? Vart har du ont? Vart fan? Nej, varje gång. Kör den igen. Sen får ni inte glömma. Målbrottet.